De har ingen mat, de får bara mat som folk ger dem ibland. Tror vi att det är Vesuvio? Ja, det är Vesuvio, sägs de två buktorna. Ja, det är två sådana här, så går de ner. Så ja. Det finns massa berg, men där är den som kan, den, så ser Vesuvio. Det var den vulkanen som så att säga svepte ner över Pompeji. Nu är vi på väg in i centrala Neapel och det finns en del höghus där också. Mm. Nu ska jag inte köra i den här grejen där. Man fattar inte varför de är det, förstår jag. Nej, speciellt inte så de inte har något tak på här. Jo, de har, men de har inte rullat ut. Men ser vi att... Jag går in själv och handlar, ja. Men det var inte det jag skulle säga. Jag tänker att nu går ut själv så jag inte backar sönder någonting. Får du vänta till jag ser ju bakom mig. Får du vänta till jag kommer ut? Ja, då. Ja, jag hade inte tänkt att köra innan du kommer ut. Det är inte mer du ska hoppa i farten. Hittar du den här glasen, va? Nej, jag har inte hittat den. Den försvann. Där ligger den. Åh, vad ska det kjolen också? Såg sexigt ut när den åkte upp. Ska vi stå bak här då? Ta. Ja, gärna så att jag ser dig. Ser du mig här? Vänta. Tittar du på? Men vad fan? Du kan komma nu, Siv. Ser du ligga? Ja, det var värst. Fan, det har jag inte sett tidigare. Men man märker det nu när man kommer i utkanten där det inte är turiststråk. Ja. Jävlar vad italienarna skitar ner. Det är berg med skit längs vägarna på vissa ställen. Alltså. Det är helt otroligt. Flaskor, plast, allting. Soppåsar ligger där. Det var en bredvid mig på parkeringen. Han bara slängde cigarettpaketet rätt ut på parkeringen. Precis vid mina fötter nästan. Och klarar vi oss utan att smälla här. Så det är ju nästan en bedrift. Ju. Ja. Vad säger jag faktiskt? Ja, fan, vad korkade de in när de kör bil, alltså. De skiter fullständigt, det är bara rätt ut. Ingenting annat, kolla här. Det kom en med motorcykel skulle emellan där nu, samtidigt som han skulle backa en gång till. De var på plåten här framme, de två. Välkomna till Italien, utkanten på storstad. Eller vi kanske är mitt i en storstad förresten. Herregud alltså. Än så länge har vi inte smält eller kört på någon. Det kan inte bli mycket sämre vägar alltså. Nej. De tittar här om inte. Nej, de kör bara rätt ut. Och så får de andra bromsa. Lämna företräde finns inte här.
Jo, de som kommer på huvudleden ska lämna företräde. Kolla hon som kör där, då? Hon kör ut framför oss alldeles nyss, hon vet det. Går den inte som den ska, skoten, eller vad är det frågan om? Snart börjar de tuta bakom oss. Kom igen och cykla förbi. Ändå skulle hon ut för oss snabbt som fan. Vet du, det där är det polisen eller vad fan det är och blinkar här uppe. Nu är det bara 2 kilometer kvar till den här ställplatsen. Jag undrar var den är. Måste ju få folk att fatta att de kan ju inte preja mig ut i trottoaren. Det var den värsta väggen jag har varit med om. Skolan slut igen där. Det finns mycket folk överallt. Det är ett skämt. Är det några filer där? Jag vet inte var jag ska lägga mig någonstans. Jag fattar inte det riktigt. Vi ska ju upp efter bilarna där borta. Ja. Och ska man inte ligga här då? Nej, det är ju en på utsidan med som jag inte vet riktigt var han ska. Han tar utsidsängen, ja. Kan du köra så får jag sätta mig bredvid dig. Jag skulle inte jag har ställt bilen. Jag har inte tutar och har så. Ingen vet vad han vill. Eller, man vet inte vad han vill egentligen. Eller vad. Lite prosecco till Siva. Josef Schaffer. Jag kommer inte ihåg vem det var, men det var någon som kommenterade att hon tyckte det var för jävligt att jag smakade på Sivas grejer innan hon fick smaka på det. Men nu ska jag göra det ändå. Ja. Någon var väldigt upprörd för de hade gått bara 4 istället för 5 för att camping för att det var de har ingen motorcykel, de har ingen Vespa med sig. Men inte köra med själva. Nej. Och de åker inte såna medier eller jag vet inte vad de som fick åkte buss och sånt. Nej, så de fick de och den vägen dit det var disgusting, men det var hemskt den 2 kilometer inte till metro, de var fruktansvärt så. Att gå. Aha. Ja, det är sån sånt noise och sånt Ja, det kanske är det. Det kanske inte finns någon trottoar där, jag vet inte. De skriver det, ingen annan skriver det. Nej, det kanske inte var någon bra idé att åka hit, jag vet inte. Jag tänkte bara på vägen norrut. Ja, men får vi gå bort och ta metron där då, får vi göra. Köpa lite metron då. Det känns enklast att bussen verkar väldigt opålitlig. Skita i bussen och så ta metron. Ja. Det är ju härligt med allt ljud runt omkring. Ja, så är det. Det är härligt med vägen. Och Sivan har köpt hamburgare på Lidl. Så vi ska grilla eller steka hamburgare. Fan, är det någonting på linsen där? Det värsta man kan få på linsen det är feta fingrar. Det blir jättekonstigt i bilden då, men det är det inte. Så stekta hamburgare. En corona, lite tomat, lök, ketchup och så dressing. Jag har en stark dressing som jag gillar, så jag tar uppe på hamburgaren. Fasen vad gott det är. Så här
Jag har ju faktiskt lite olivolja med peppar. Vad heter det? Pepparoni också, eller sån. Det kanske jag skulle ha. Jag frågade jättetrevliga killar är det som har den här ställplatsen. Och det har alla skrivit också som har varit här. Att ställplatsen som sådan, den är jättebra. Rent och snyggt på toaletter. Det finns duschar, det kostar 1 euro att duscha. Toaletterna var rena och snygga. Dock inget toalock då. Det använder man inte här i Italien. Man får sitta på ringen. Jävligt skumt tycker jag. Sen så, men de här killarna är görtrevliga och de är hjälpsamma och så. Tyvärr pratar de inte jättebra engelska, men jag frågar om det finns möjlighet att ta taxi ner till centrala Napoli då. Eller Neapel. Och det gjorde det, sa han. Man kan ta svarttaxi. Då kände jag bara direkt, nej det har jag ingen lust med. Men då kostade det 13 euro en väg. Vanlig taxi kostar 20 euro. Men så är det metron, ligger här nere under, vad heter det, tunnelbana ligger här nere. Det är 1,7 kilometer till tunnelbanan. Och tunnelbanan kostar 1,20 tror jag. 1 euro 20 cent, alltså 15 spänn kostar det att ta metron in till Neapel. Och då köper man biljetter utav de här killarna på campingen här, eller på ställplatsen. Det har de. Tickets tydligen. Så vi får se. Vi försöker att ta tåget tror jag imorgon bitti. Och sen så kanske vi tar en sån här taxi hem då. Kolla lite. Det beror på hur trött man är och så. Jag vet inte riktigt hur det blir där inne i Neapel. Neapel är ju liksom, alltså var du än står så är det ju någonting som är historiskt. Det är ju, grekerna har ju format allt som är under jord där idag. Så att, nej men det är väldigt mycket historia där. Jag tycker bara det är ganska spännande att komma dit och känna atmosfären och se liksom var man hamnar och hur det är. Tyvärr så står det när man läser mycket om Neapel, det är jättemycket kriminalitet, det är maffia, det är både det ena och det andra. Mycket stölder och sånt där, så att man får väl hålla i väskan ordentligt, annars så blir man robbar kanske, jag vet inte. Men det är tråkigt. Men utöver det så är det så mycket intressant att titta på. Sen vet inte jag var vi ska åka någonstans. Vi får sätta oss och kolla på det lite. Sivan vill ha någonstans nära havet. Hon vill känna lukten av havet. Men hon vill ändå ha en bra camping eller ställplats som man kan stå på några dagar. Den camping vi var på var fantastisk. Ja, nu ska vi ner i the underground. Och det är en bra bit ner alltså. Hur känns det, älskling? Det gick att promenera hit, men det var fan inte helt enkelt. Helvete var långt ner i underground. Och det fläktar gott här. Vad säger du, Siv? Hur var den tunnelbanefärden? Ja, men det var ju värre än den gamla berg-och-dalbanan var det ju. Ja. Den lät ju, stackars Charles, och den lät alltså. Det var den värsta färd jag har varit med om. Men den tjöt ju ett jävla liv. Fruktansvärt. Ja, det blev alldeles... Vad så högt i mina öron också. Det här tjutande ljud. Ja, det var hemskt. Vilket jävla väsen det var. Man var ju tvungen att hörselskydd. Holly, jag har aldrig sett Holly så rädd. Jag fick panik. Och så tänkte jag, ska vi gå om? Men då hade vi inte vetat var vi var någonstans. Det hade ju blivit görkonstigt. Jag var alldeles skräckslig. Och så högt ljud i mina öron också. Kört i mina öron också. Ja, fruktansvärt. Nästan lite ångest som kallar det. Den här lilla bubben. Ja, nu ska vi se var vi hamnar någonstans. Vilka heliga gator. Helt sjukt alltså.
herregud vilken skräckupplevelse det var med det, tunnelbanan vi åkte dit. Just för att det väsnades något så inne i bomben. Det skrek i vagnen alltså. Så man, Siv stod och höll för öronen emellanåt. Då förstår ni hur det lät i Harlis öron. Nej, det var inget kul alls. Vi får se hur vi gör på vägen hem. Om vi får ta på en taxi, då ska vi ta en taxi här istället. Om det inte blir alldeles för dyrt. Ja, Harley fick panik där inne. Och det är inte så kul med en liten hund som får panik. Nu har vi hittat ett litet hak. Jättetrevlig liten utservering. Tagit en bira och ett glas vin. Massa tilltugg får man när man tar en öl. Olika jordnötter och kex och sen påse chips får man också. Det är trevligt tycker jag. Nu ska vi promenera runt lite i stan och titta på de här gamla gatorna. Kanske ta och äta någonting någonstans. Foppa lite dyra kläder. Foppa dyra kläder? Ja. Det tror jag inte. Nej, jag tror inte det. Du har ju lämnat mig till kreditkortet hemma. Jag har inte reserv med det. Har du reserv med det? Jag har mitt tomma klåda. Allting hände, tänkte jag lämna det. Aha. Jag inte för att köpa kläder, nej, det var inte därför. Jag tänkte att jag tog med mig det, för det är tomt i bordet. Ja, ja. Det använder jag ju inte, så tänkte jag, skulle det hända med det, men jag tror inte därför. Ja, ja, då så. Då kan vi använda. Ja, det var något som var annorlunda med den här staden. Vi fastnade väldigt mycket för det, måste jag säga. Så det är en bar, eller? Ja. Dels är det ju såklart den här atmosfären som finns här, det är arkitekturen. Det är inte så mycket turister, det är mer bofasta människor som springer omkring och handlar och gör sina inköp på dagarna. Jag ser visken på marken, tänka på i förrådet här, för det är lindring, ja, säljarna. Ja. Alla satt ihop och springer iväg snabbt och sticker. Ja, det är så härligt att se den här blandningen av liksom grönsaker och sen är det en kyl full med kött där också. Charkuteria liksom. Ja, lägg märke till fasaderna till exempel. Kolla vilka härliga fasader. Ser ni kläderna som hänger på tork utanför balkongerna? Alla olika färger på alltihopa. Finns ingenting som är lite andra. Titta på trälådorna som ligger slängda här. Huller om buller. Vad fan spelar det för roll? Och så dessa fina frukter och grönsaker som finns här. Det är otroligt alltså. Och ändå så stökigt. Vad gör du, Siv? Vad gör du? Där kan man köpa väskor. Det är jättebrottigt mellan kvarteren här. Jag fick sätta på kameran igen för det här är ju häftigt. Det finns ju inget annat sätt att torka tvätten om man inte har torktumlare. Det är att hänga det på utsidan balkongen. Emellan de små butikerna så finns det en liten servering. Överallt. Ja. Det går fortsätta. Det bara fortsätter. Gata efter gata. Jävlar vad folk det är också. Och det är fisk och det är sandaler. Och det är järnaffärer. Och det är mackor och pizza och skotrar och hundar och fotbollströjor. Ja, du kan få vad du vill. Kolla här, det är en riktig fiskeria är det. Ja, det är säkert därifrån då. Ja. Så man kan peka på vad man vill ha så kan man få det till... Fan, vad häftigt. Att det här, fan vad det här kallas, man äter på gatan, man äter papperspåsar, får man det. Är det fullt tyvärr? Annars så skulle man ju prova att äta någonting här. Eller hur? De sa att de får det här som gång skrev till mig, att man äter på Neapel. Ja. Så äter man på gatorna, så får man det i påsar, får man det. Ja. Friterade saker. Ja. Det är sånt det här att äta fiskar på här.
Ja, det var lite synd. Det var ett klassiskt sätt att äta på i Neapel tydligen. Men vi förstod inte riktigt hur det fungerade. Så att det blev inget denna gången. Men vi hittade en restaurang så jag tycker att vi tar oss dit helt enkelt. Hade han en boll i munnen? Borde sitta här inte, va? Jag vet inte vad det är. Sivan storhandlar, hon köper en USB-lampa till oss. 12 pengar, det var faktiskt billigt. På Amazon kostade de 800 kronor. Nu har vi storshoppat, nu ska vi bara ha en balja också. Ja. Kan vi gå en liten bit till? Se var vi hamnar. Här var en liten bar med 2 bord. Ja? Ja, ja. Det är bra det, Siv. Du så. Nej, det gjorde du inte. Kolla här, kanske vi kan köpa någon droppe. Nej, du köpte ju fina örhängen igår. Ja, vilka hela gator alltså. Ja. Det var ju lugnare här inne än på den gatan efter. Jag sitter uppe och tänkte jag när jag stod där på och ligger på och väntar på platsen. Så det är också jävla stressande. Ja, men grejen var ju att det hade varit kul att gjort det. Det var därför. Det var inte för att det här på något sätt är godare eller bättre på något sätt. Nej, nu har du vattenkammer. Nu har du vattengrejer. Ja, det var det. Men jag tyckte det var ganska kul. Thank you. Och jag tror vi kommer äta pizza fler gånger, så därför är det roligare att prova något lokalt. Ja. Ja, den polippo fritto con rucola och pomodorini. Det känns pomodorini. Det är ju tomat då. Bläckfisk, friterad bläckfisk med rucola och cherrytomater. Och vad många intryck det har varit sen vi lämnade ställplatsen alltså. Och hur ska man förklara de här gatorna har gått på? Närmaste jag kan tänka mig det är Marrakesh och Marocko och Tunisien och sådana ställen där man går på de här goa gatorna. För här fanns allt, precis allting. Med sol. Jag hoppas bilderna och det som fotorna vi har tagit kan ge en viss rättvisa av det. För det är väldigt speciellt. Jag vill inte ha det ogjort. Det är så här stora städer. Det är svårt att greppa. Ja. För man kan inte greppa över det, nej, för det ser ut. Nej. För det är så stort det. Ja. Så man kommer inte så långt. Hur mycket mer än går så kommer man så långt. Nej, och sen liksom försöka hitta sevärdheter och sånt. Det var inte våra tankar ur tåget och leta efter museum och gamla palats. Men jag menar, på den här gatan vi gick nu så fanns det ju Kina-butiker. Och vi gick in där och vi hittade en lampa som vi ville ha med. Frågan är ju bra den är om den fungerar. Men den var sjukfräck. Det var en bra köp. Och så hittade vi en balja till disken som vi har längtat efter. Perfekt gjort för att ha tallrikar och sånt också. En sån hopfällbar. Alltså, nej, men det är det som är så speciellt att gå på en sån här gata. Det är en fiskhandel på ena sidan och så är det en ferreteria på andra. Och bredvid ferreterian eller järnhandeln så har du en servering där du kan ta en Aperol Spritz eller limoncello eller vad du vill. Och går du vidare så köper du trosor eller smycken. Jag menar, du kan handla vad du vill. Eller tarmar. Eller tarmar, ja, om du vill göra korv hemma. Ja, men det är jättespännande det på alla sätt och vis måste jag säga. Nu ska vi ju... Nu tänkte vi skiter i det, vi har biljetter till tunnelbanan hem, men det var sånt jävla liv så vi... Vi försöker ta en taxi hem, så se om vi kan pruta på taxi också. Thank you.
Ursäkta mig om det stökar till. Ska du kolla på... Ja. Visa mobilen. Kom Harry. Kom, kom. Så, stanna här. Stanna där. Det var ju nästan likadant ju. Ja, fast det var nog roligare. Men det var väl käckt att du fick ett fodral, älskling. Ja, men det var ju inte så roligt. Det var nog kolsvart bakom. Men 5 euro. Du kan ju kolla, nu kan du i alla fall byta till ett fräscht fodral och så kan du kolla sen om du hittar något som är bättre. Ja, de är, man kan säga de här gatuförsäljarna, de, det är inga problem att de konkurrerar med de som har butiker och betalar en massa höga hyror och grejer. Det är helt okej, verkar det som. Det vet inte fan om de betalar för stort. Där drar han ihop så som du sa. Bakom oss då. Ser du? Ja. Alla har det. Men jag ser inga poliser. Jo, där kommer polisen. Det var därför han drog ihop. De har koll, vet du, de har koll långt före oss. Det var därför han drog ihop duken. Så de står inte lagligt, kan jag säga. Polisen håller så här från hela tiden. Ja, precis. Jag hittade han en liten påse med något där i. Lilla vänner. Ja. Ja, och han tar påsen. Han får öppna påsen till här nu. Stackaren, ska vi inte hjälpa honom upp på påsen? Nej, det är en hundvalp. Titta vad söt han var, den lille brunne där. Ja. Och han kämpar med att få upp påsen. Det är någon som har lagt hund åt den. Ja, men de får ju öppna påsen. Jag kan det själv. Nu fick han upp det. Nu fick han upp påsen. De här kompisen ska ju också ha ju. Det är en påse till dem var. Ser du vovarna av dig? Ser du vovarna på det här? Ja, de har ingen mat. De får bara mat som folk ger dem. Ibland. Jag tänkte jag får ta fram kameran för att åka taxi i Neapel. Det är ju spännande alltså. Jag frågar taxichauffören hur mycket det kostar, men det kunde jag absolut inte svara på. Är du rädd, Siv? Nej. Inte efter den dagen vi har haft. Jag tycker inte om höjden och gondoler, men jag har inte rädd för att bli det. Jävlar vad det skakar. Det är en kullersten här. Nu tävlar vi med skotrarna. Vänta så får man sköta. Men det är många gator och utforska även jag får. Kolla här i det här stora torget. Ja. Det var det här när de förklarade vad heter det, Neapel som italienskt, så byggde man det. Kanske, jag är inte säker på det var det här stället. Men det är någonting det är det i alla fall. Convitto Nazionale, men det är nog fan det stället. 1840 så blev det i Neapel godkänt som italienskt. Och då byggde man det här stället. Du har ju sett det också. Mm. Ja, äpplar vi. Det skumpar så jag höll på att slå sönder rutan. Nej, inte varje gång, men ibland. Det skumpar ju något jävligt. Vad står taxametern på nu, älskar jag? Ja, skiter du mycket, säger jag. Kommer han som köpt trottoaren här nu? Vi tar trottoaren, det går bra.
ljusbelyst nu så ni ser mig. Äntligen. Äntligen höll jag på att säga, för den taxifärden hem, den var lite speciell. Men nu är vi hemma. Taxin skulle kosta 20-25, kanske 30, men den gick på 35 euro. Det var bättre än den här jävla, även om det var jäkligt skumpigt med taxi så var det nog bättre än, vad heter det, tunnelbanan. Den var hemskt, tunnelbanan. Det här var ju lite sightseeing på den här bilen, eller med den här taxin. Ja, det var denna dag. Får vi se vad nästa dag ger oss för något. Öppna den så våra följare kan se vad vi har köpt. Titta vad käckt. Har ni sett? Har ni sett vad käckt som Micke ska ha när vi har diskat? Kan vi ställa tallrikarna där i och så lite bestick och grejer där. Och så är det bara att gå iväg och diska. Det skulle varit ett handtag på dem. Men det klarar vi oss utan. Och så är det hål i den med. Så när man står där borta och diskar så rinner vattnet ut. Visst är det någon check? 9 pengar kostar det. Det var väl bra? In i Paul. Nej, in i Opel. In i Opel, ja. Då, mina vänner, då var äventyret slut för denna gången. Och vilket äventyr. Alltså, vad ska man säga? 2 väldigt intensiva dagar i Neapel. Och alltså det är med vemod man lämnar även det stället. Tyvärr ligger ställplatsen lite dumt till. Vi hade gärna åkt in till Neapel ytterligare en dag, men transportmedlen dit in var inget bra. Den här trafiken som är i Neapel, den är ju både fruktansvärd och underbar. När jag säger underbar så menar jag det är märkligt hur italienarna, hur nonchalanta man är i trafiken. Att man kan vara det och det respekteras bland italienarna. Det är väl det fina med det hela. Men tyvärr ändå sorgligt tycker jag. Jag vill passa på att tacka alla som har tittat och jag vill än en gång ge ett extra stort tack till er som skänker kanalen ett extra litet bidrag via Super Thanks. Harley han tackar också här i bakgrunden. Och ni som prenumererar, stort tack till er. Och ni som inte prenumererar vill jag påminna lite grann att kom ihåg att trycka på prenumerera-knappen. Det kostar ingenting. Och trycker man på en klocka så får man en notis varje gång det kommer en ny film. Vill man sluta prenumerera så är det bara att trycka på prenumerera-knappen igen så försvinner det. Tack allihopa nu så syns vi i nästa film.